Då ska vi ha en kort och kärnfull liten panel här. Och då känner vi igen två av talarna, Bengt och Claes-Olof. Som inte reser sig, men snart. Det börjar bli jobbigt nu, eller hur? Nu ska vi bara uthärda en kvart till eller någonting sånt. Och sen har vi Anders från Liber. Och så har vi Tommy från Phoenix ID. Och Jenny, kan du vara snäll och komma med mikrofonen? Tack. Och den är påslagen kanske. Ni kan, om vi står lite tätare ihop bara. Om ni kan kanske bara börja kort, ni som inte har varit uppe på scenen förut, och säga era namn och var ni kommer ifrån och vad ni gör. Tommy. Ja, jag är Tommy Almström och jag är produktansvarig för det företaget jag representerar, Phoenix ID, och vi har hållit på med identitetshantering i många gånger år och stark autentisering. Så vi är vana just i de här frågorna som har diskuterats idag. Och jag heter Anders Karlsson och jobbar med försäljning, och det betyder att jag har under flera år fått stångas med de här utmaningarna att leverera rätt sak till rätt grupper i rätt skola och rätt produkter. Och svettats. Och nu kanske du vill ha kvar mikrofonen där, för nu ska jag fråga. Vad, nu när ni har hört alla talarna här under eftermiddagen, vad ser ni som de stora dels behoven och dels utmaningarna inom det här ämnesområdet, alltså provisioneringsområdet? Vad säger du, Anders, om du vill börja, sen kan ordet vara lite mer fritt? Det känns oerhört inspirerande och positivt, och det som har gjorts här i Ängelholm och Bengt, och så vi tycker det känns helt rätt. Vi från Libra har ju varit med i Skolfederationen sedan det startade nästan, och har alltså mycket positiv erfarenhet av att se till att elever och så slipper inloggning. Men vi har ju fortfarande utmanats med att leverera ut grejer, och det började för oss började ganska mycket på gymnasiet, ärligt talat. På, vi digitaliserade tidigt våra yrkesutbildningar. Så jag fick stångas med att ni vet, om man ska bli elektriker eller snickare och så vidare, så går det bra i årskurs 1 och 2, och sen blir det massa olika inriktningar. Och där har vi fått manuellt då leverera till det paketet till dem. Och vi har inte riktigt sett att vi kan ta hjälp av Skolfederationen för att göra det. För det går ju att stoppa in små nycklar i de attributen, men hur får man ut dem sen? Så vi har liksom varit lite försiktiga med det. Men det som vi ser här innebär att det finns jättefina möjligheter nu när vi då börjar leverera saker till grundskolan, när vi plötsligt får väldigt många ämnen och väldigt många grupper. Vilket är helt nödvändigt eftersom både våra konkurrenter och våra produkter nu innehåller uppföljning och progression. Så vi måste ju säkerställa att varje lärare har sina elever när de tittar in i sin digitala matematik. Det får inte saknas två elever. Och hur säkerställer vi det? Det låter som lite av en utmaning. Är det någon mer som vill säga något om utmaningarna? I huvud taget så är det här med provisionering, så är det bygger på att man måste ha kvalitet på den information som vi förmedlar. Och det gör att man internt, oavsett vem man är huvudman eller vem någon annan deltagare i det här, så måste man förstå vad det är som ska levereras, hur det ska se ut och på vilket sätt det ska göras. Det är ett stort arbete som man måste ha kunskap om, och det kan vara ganska krångligt. Och precis som Robert sa tidigare, så är kommunen nästan en av de mastigaste deltagarna i det här, eftersom de har många verksamhetsområden som rör många platser. Det här är bara skolan idag, vi jobbar ju med alla andra delar också när vi håller på med de här sakerna. Men jag är jätteglad för att det här initiativet har kommit, att det finns ett sätt nu att man börjar använda den här teknologin. Jag är alldeles säker på att teknologin kommer ändras om några år, men då har vi ändå någonting vi kan jobba utifrån, att det kommer nya verktyg eller nya metoder för att göra det här. Men det här är ett rätt sätt att samverka för att komma framåt. Det behöver vi göra. Vi har en standard, men kanske redan flera teknologier faktiskt. Men vad säger du, Bengt? Är det lätt att ha kvalitet i registren över elever och lärare med flera? Ja och nej. Jag känner ju där jag jobbar att vi har nog bra kvalitet på det hela taget. För att hela den processen måste i praktiken vara automatiserad. Liksom, en inmatning får bara ske på ett ställe, och sen ska den liksom gälla därefter. Och helst ska ju alla identiteter komma ifrån Skatteverket eller något.
Så att, och så jobbar vi, har gjort rätt så länge, och det funkar bra. Och när man liksom använder det ihop med en sån här provisioneringsmekanism, så tror jag att det är en ganska bra lösning. En bra förutsättning. Sen kan man ju, jag tänker ju rätt mycket på det här jobbet vi har gjort, som att det är liksom en liten motor som man kan sätta in i många olika sorters fordon egentligen. Den kan göra de här sakerna, fast den kan göra dem på olika sätt för olika ändamål, men liksom samma sak ungefär. Därför att vi är mycket för att jobba, jag är i väldigt små, plocka isär problemet, skala bort allt som liksom inte är jätteviktigt och göra någonting kärnfullt, och sen så använder man det, och sen ser man att ja, men vi kan bygga vidare, och så gör man det. Försöker man lösa alla världsproblemen i ett stycke, så går det sällan jättebra. Anders? Jag skulle vilja ta upp ett perspektiv som inte har nämnt så mycket här idag, men som jag stött på väldigt mycket eftersom jag träffar lärarna ute i skolan och så vidare. Och det är att under flera år här nu, under evolutionen av digitala läromedel och andra digitala komponenter, så har jag ju sett att vi som leverantörer tar egentligen lektionstid i anspråk för att komma igång. Alltså läraren får ägna sig åt att komma igång, eleverna ska komma igång, och det är själva lektionstid. Och det jag känner var tydligt är att lärare börjar passera det här pionjärstadiet där man tycker det är okej. Alltså, det har lett till att vi känner att vi måste sluta och ta den tiden. När terminen börjar på hösten så måste allting vara klart. Det är vårt absoluta mål, för att vi kan inte ta lektionstid till att komma igång annat än liksom bara någon timme eller så. Det lät ju som en väldigt konkret formulering av det som Tillsit har i sin handlingsplan där kring personalen framförallt. Claes Olof, du har träffat många kommuner. Vad vet du om kommunernas och andra skolhuvudmäns utmaningar och behov? Jag skulle vilja säga att utmaningen nu är ju att den här standarden, som är en skrivbordsprodukt, inte blir en bokhylleprodukt. Och att Egil-projektet nu glädjande nog har inspirerat Skolverket är ju väldigt kul. Men ska det börja användas brett, så krävs det ju egentligen av en standard som appliceras i en lösning eller flera lösningar, att det ska vara många som använder den, och eller att någon tung spelare anammar den. Det har vi ju sett i andra sammanhang. Och min förhoppning är ju att dagens seminarium ska vara inledning till att det här stora intresset nu materialiseras. Att många kommuner säger att ja, vi vill ha den här Egil-klienten. Vi vill inte provisionera eller skicka användardata längre på något annat sätt än via den här standarden i alla fall. Och vi är inte ute efter att Egil-klienten eller den ska bli den allena saliggörande. Det är bra att det finns ett Google-alternativ naturligtvis. Men det andra kriteriet är ju då också att Edin och kollegorna tar fram hammar nu och spikar den här standarden som det som gäller. För då har vi ju både många användare och den tyngsta spelaren i skolvärlden som sådan. Och då vet leverantörerna att de är ut ur bilden om de inte kör SS 12000. Ja, jag skulle snarare vilja säga det positivt, att då vet ju leverantörerna vad de ska förhålla sig till. Ja, va? För det har varit väldigt avvaktande nu ett tag, va? Att ingen har frågat efter det. Och därför har de inte velat satsa pengar i att göra någonting. Och jag var med på det mötet som Edin refererar till, att alla leverantörer som i alla fall Skolverket hade i rummet den gången räckte upp handen på SS 12000. Så att jag skulle säga att det gäller att komma ihåg och kravställa det också från beställarhåll. Ja, det är bra att vara positiv hela vägen. Då tänkte jag lägga någon lök på laxen då. Det vi ser, vi som jobbar i väldigt många kommuner och i andra sammanhang med andra landsting och i andra offentliga verksamheter, är också att man använder mer och mer där man till exempel då inte använder lokala katalogtjänster överhuvudtaget längre. Man tar direkt från skolsystemen upp till någon annanstans och man passerar inte i mitten. Den delen hoppas jag då att sambruk kan driva vidare. Hur kan vi prata om det här när man inte ens har identiteterna lokalt, utan de finns här borta någon annanstans? För då börjar vi helt enkelt prata med sådana som Google eller Office 365. Det är där eleverna finns, och de passerar inte den lokala miljön överhuvudtaget. Det är en otroligt viktig del, och då måste man förstå att man har
kapaciteten inom produkt eller någonting annat som kan lösa de här delen. Och jag vill komma tillbaka till det vi pratar om med provisioneringen idag. Det är egentligen bara en grundförutsättning. Våra elever eller lärare eller de som jobbar i den pedagogiska verksamheten, de är helt ointresserade. Det enda de är intresserade av är att de vill logga in. De kan göra det på ett lätt sätt. Och det ska vara en single sign-on. Det är två helt skilda saker faktiskt här egentligen. Men det är det vi vill uppnå. Att de bara ska komma in i läromedlet eller vad det nu är för applikation de använder. Det kräver att man har också leverantörer som jobbar i båda de här vertikalerna och förstår kopplingen mellan de här också. Det är en viktig aspekt. Skolfederationen har hjälpt jättemycket i de här delarna. Och det tycker jag är jättebra. Och det här är också ett första steg. Skim, för att vara lite lök på laxen igen då. Det är en specifikation som finns nu i EGIL. Den använder Skim-standarden. Vi har jobbat med Skim i flera år. Men varje leverantör har en egen liten implementation av hur den ska tillämpas. Det hoppas jag inte vill se. För då får vi en profilering av att du måste kanske ha, som vi har nu då. Vi har åtminstone 4 eller 5 olika tillämpningar. Alla använder Skim. Där börjar vi prata om i samhällsvärlden, börjar vi prata om profiler och lite annat sånt här. Och det är väl ungefär det vi gör här nu också. Och det vill jag hoppas att, jag pekar på dig för du var närmast, att det kommer någon standard utifrån det här man säger. Det är så här vi ska använda den och så kan vi andra anpassa oss. Pekade till du på Skolverket eller SKL? Ja. Eller någonstans SKL. Där? Ja. SKL. Ja. Någon som jag säger, jag var utanför en stund så jag pekar på dig. Men det är inte du som ska göra det. Men jag förstår var det ska komma någonstans. Det behövs, om jag förstår det, saken rätt. Det behövs inte liksom vad som ska komma ut i varje sån här, för det är olika tillämpningar på olika platser. Ja, jag förstår det. Om jag breddar det här utanför den pedagogiska verksamheten, som ni i kommunen jobbar i andra verksamheten, hälsovården och så här. Vi vill inte ha något som bara rör en liten hörna av verksamheten, eller hur? Vi vill ha någonting som vi kan jobba med, som vi kanske kan sprida till andra sektorer som vi jobbar med inom kommunen. Nu ska vi se här, är det någon i publiken som har något att tillföra till detta? Någon fråga? En kommentar som egentligen är riktad till Bengt. Det är ju, alltså, det har gjorts ett arbete av dig i det här som är att likna vid en profil. Där vi har liksom, där ni har börjat ner i vad ska skickas exakt i det här attributet och så vidare. Så du kan kanske säga något om det. Ja, det var ju, kan man säga, den första biten av själva projektet. Ja, den allra första biten var att överhuvudtaget begripa SS 12000. Det tog tag. Nästa bit av projektet, det var ju att liksom, ja, välja ut de delar som vi bedömde då gemensamt i en väldigt trevlig samarbetsform, att det är det här vi kommer att behöva. Samtidigt ska man veta att det inte på något sätt hugget i sten, utan det var ett urval vi gjorde under processen för det som vi som jobbade med det bedömde var nödvändigt. Men kommer någon annan spelare in och säger att vi behöver ha detta också, så då är det liksom ingenting som hindrar att man plockar in det. Om man gör det i underordnade former naturligtvis. Klas-Ola. Jag bara upprepar det Bengt sa, att man måste börja någonstans. Och SS 12000 är en väldigt bra ledstång att hålla sig till. Istället för att man ska börja tillverka piruetter på frihand så att säga, så är Skim eller SS 12000 är ju en första profil eller implementation av Skim, och det vi har gjort i EGIL-projektet är en under mängd, delmängd av det. Och det vet jag att vi redan i diskussionen med Skolverket har konstaterat att det kanske behövs återföras eller kompletteras någonting i förhållande till den vi har, men vi behöver inte hitta på någonting nytt, för det finns i SS 12000 det mesta. Sen kan man bygga på med vård och omsorg och de andra delarna naturligtvis. Som jag tolkar saken rätt så är det SS 12000 som är den lysande stora ledstjärnan här. Och sen precis hur man gör det kan visa sig också över tid. Mm. Är det någon mer som vill säga något eller fråga? En liten kommentar bara angående det här med SS 12000. När vi hade börjat förstå hur SS 12000 är uppbyggt så insåg vi att egentligen skulle vi kunna göra det här mycket enklare. Därför att vissa saker som beskrivs av SS 12000 är
rätt komplicerat, men ganska tidigt var vi överens om alla som jobbade att nej, vi gör enligt den här standarden därför att det är den vi ska använda. Även om det är jobbigare just nu så kommer det att vara mycket bättre framöver om vi faktiskt gör precis som det står i pappret. Anton, har vi några frågor i chatten? Nej. Då är det ju så att om man nu tänker vad tusan är det här och vad behöver jag göra, så ska ni ju se dagens program och personer här på scenen som exempel på personer man kan kontakta för att förstå lite mer vartåt det hela är på väg. Så att jag hoppas att det ordnar sig här i branschen och ser fram emot ett fortsatt gott samarbete. Tack till panelen först, en applåd.